spel på torsdag. Och mittfältaren Albin Ekdal kommer till landslagssamlingen efter en stark höst i Italien och Cagliari. Förra helgen svarade han för ett hattrick borta mot självaste Inter. Ja, han skjuter bra. Och här kommer Leagivor! Albin Ekdal! 2-1 Cagliari! Jag stod väl på rätt plats vid rätt tillfälle 3 gånger under matchen. Så att, och det resulterade i 3 mål, så det var ju naturligtvis jävligt kul. Ibland går igenom! Ja då, det är mål igen! Albin Ekdal igen! Jag hade ett gäng kompisar och min tjej på läktaren, så att de fick ju se det också. Så att, det var ett roligt, det kommer att vara ett roligt minne. Vi tar det igen och vilket läge, det är mål igen! Och det är hattrick! Albin Ekdal! Chockerande alltså. Nej, men såklart att Albin är en duktig fotbollsspelare, så, men såklart ett hattrick på San Siro, det är stort. Jag succé förra helgen med ett hattrick mot Inter, och efter att länge fått kämpa för sin existens i landslaget är han numera given i truppen. Nej, det går fort. Som du säger så var det inte länge sedan jag var utanför den här truppen, men nu spelar jag mycket här och gör det ganska bra i Serie A varje vecka, så att, jag hoppas att det fortsätter så och bara kämpa på. Vad ligger bakom då? Kan du hitta några faktorer? Nej, det är svårt att säga. Väl hårt jobb och lite tur på min sida kanske. Ekdal vilade dock från dagens träning på grund av ett mindre problem med en tå. Desto större problem har hans klubblag som just nu kämpar i botten av Serie A. Och även om Ekdal trivs i Cagliari siktar han högre. Nej, det är man ju aldrig, så att, förhoppningsvis utvecklas jag och kan ta ett steg uppåt i klubblagen. Självklart vill man spela i en klubb som är med och slåss om titlar i sin liga och även spelar Champions League eller Europa League, så det är väl målet framöver.